och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag är jag här med Johanna. Yay! Min lilla syster, ifall ni har missat. Jag är också jättetaggad. Jag är så taggad. Ja, jag gjorde ju nyligen ändå en video där jag stylade mamma. Men det var jättemånga som klagade på att jag har valt kläder som jag själv vill ha. Men mamma vill ju typ ha de kläderna du har. Jag frågar ju alltid vilket jag vet, eller hur? Jag vet, exakt. Men sen hade jag och mamma kommit överens om innan att jag... Några av de plaggen faktiskt var till mig, så de var inte ens till henne. Jaså? Ja. Så att jag bara ville säga det, så att det var inte så att jag typ var helt självisk. Utan mamma gick med, alltså det var bestämt sen innan. Men idag... har jag verkligen på riktigt nu försökt välja kläder som jag tror att du kommer älska. Så att du kommer få alla de här kläderna. Jag får alla? Ja, du får alla kläder. Får jag behålla? Ja, självklart. Och jag har verkligen, jag tycker ändå att jag har gjort ett ganska bra jobb. Så jag hoppas att du kommer tycka om allting. Är det inte ganska lätt att göra till mig? Jo, allting är svart. Så, ja, det är det. Ja. Så att, ja. Så typ. Då kan det inte gå fel. Nej, jag tänkte det också. Så att, ja. Vi kör. Nu håller Mille på med att pipa. Den där får du absolut inte pipa med. Bort med den. Och den här videon är då i samarbete med Fashionova. Så här har vi ett stort paket med massor med snygga kläder till dig. Yes! Vi kör igång! Jag är så taggad! Ja, jag med! Du är det? Ja, jag med. Jag är skittaggad. Ja, på riktigt. Okej, för att nu vill jag verkligen veta vad du tycker. Så berätta din ärliga åsikt, okej? Okay? Jag blir inte ledsen om jag säger det fult. Nej, självklart inte. Då kan jag behålla det själv, för jag tycker själv att alla kläderna är snygga. Okej. Okay. Så. Vi kan börja med ett set. Så att det har vi här, det är ett mjukis-set. Så att vi har då en hoodie, så ser det ut så. Oh my god! Så här lite mörkgrå, urtvättad typ. Ja, men precis. Väldigt tufft tycker jag. Så. Och sen då byxorna till den ser ut. Med fickor där bak. Så här med fickor bak och den fickor fram. Så. Ja. Och så bara såna här ganska vida liksom hela vägen så. Mhm. Nej, ska du byta om till det? Ja. Okej. Okay. Wow! Gud, det där var skitsnyggt på dig. Var det? Mhm. Så skönt. Ja. Nice. Vill du ställa dig där och så att man ser hela och så duckar jag. Yo yo bitches. Fickorna här bak älskar. Visst ser det ut som om man har bättre röv då? Ja, 100%. Visst. Det där var skitsnyggt. Det är därför jag älskar Jusk Tår så mycket. Typ så för att man får sån snygg rumpa i det. Wow, okej. Okay. Ska jag ge betyg? Ja, 1-5. 4 för att de är lite långa för mig. Åh. Fast man vill ju hellre ha dem långa än korta. Ja, 100%. Värsta korta byxor. Men du får ju typ så här sy upp dem. Fast alltså nej, den får typ 5-5. Jag kan inte påverka längden att jag är kort. Ja. 5-5, det var asskönt. Okay. Ja, men det är bra. Jag älskar att matchande sätt, för då känner man sig typ fräschare när man går hemma. Jag vet. Visst? Jag vet. 100%. Ja, nästa. Mm. Är det till set? Ja. När vi ändå är inne på set så kör vi ett till set, mjukis set. Och det här, alltså, om du tyckte det här var skönt, det här kommer du nog tycka är ännu skönare, för det här är jättemjukt. What? Ja, hoodien ser ut så här, det är lite likt. Men ändå inte helt. Med alla dina kläder ser likadan ut. Men ja, så hoodien. Så. Och sen byxorna är lite annorlunda, för de är... Ja, de ser liksom rätt så helt annorlunda ut. Så. Och bara inga fickor bak. Och de har sån här... Muff. Heter det så? Resår. Ta dem och byta om. Gud, vad sköna de här var. Oh, welcome. Alltså, det här får 5-5 utan tvekan. Alltså, det var typ skönt. Wow. Alltså, så skönt att se på mig. Ja, oh, det var skitsnyggt. Ja, det här var typ ännu bättre enligt mig också, tycker jag. Alltså, och kvaliteten, eller skönheten får, vad säger man? Vad, skönheten? Det är så här konstigt. Nej, men det blir bra. Och verkligen min stil, nu har du hittat rätt, Jossan. Svart med vitt tryck, det kan inte gå fel. Nej, men bra. Älskar. Men kul. 5-5. Ja. Nästa. Ja. Är det också ett set? Nej. Nej, det här är inget set, utan jag har bara parat ihop en outfit här till dig. Så det är ett par byxor med en topp då. Toppen. Den ser ut så här. Den här tycker jag är så fin. Är den shoulder typ? Ja, den är precis en one shoulder. Ser man så? Off shoulder. One off shoulder. Oh! Typ. Ja. Så den ser så här. Skitsnygg. Och den är väldigt skön material på. Så. Och byxorna så har vi ett par bootcut jeans. Svarta. Så här utsvängda. Med massor med slitningar på. För att det tänker jag väl är typ måste när du har. Ja, precis. Så att, nice. Ja, du kan byta upp till det. Yes. Wow. Nice. Det här var
Vad är det värsta tröja? Shit. Älskar. Sådana här tröjor är typ den där på mig. Det har jag långt Wow. Och så ser det så här. Halvkjoler. Skitsnyggt. Och jeansen. Lite långa bara. Ja, men jag är kort. Wow. Jag har kollat på sig. Jag bara, åh, jag vill ha burkat jeans med hål. Mm. Jag tänker klippa de egna jag har, men det blir fan inte bra. Nej. Men... Oj, millefisigt. Fy fan, vad äckligt. Alltså, jag har ju många jeans från Fashion Nova sedan innan. Mm. Som jag typ har fått av dig. Ja. Och de sitter ju bra. Ja, jag vet. De är så stretchiga. Jag vet. Alltså, jag brukar alltid kolla också när jag säljer jeans ofta. Att de är så stor stretch man kan se på. Ja, beskrivningen. För att då är de alltid så här jättemjuka och så sköna. Alltså, jag älskar Fashion Nova jeans faktiskt. Ja, faktiskt jättemycket. Mm-hmm. Men nice. Alltså, vad ger du hela outfiten? 5 av 5. 5 av 5. Det känns som att jag kommer ge 5 av 5 på allt. Eller ja. Ska jag inte ha överförväntning här, men... Nej, men ja. Det här kan inte gå fel. Nej, alltså sjukt snyggt. Och sen klipper jag botten lite. Ja, precis. Det funkar ju faktiskt med dem. Ja. Det blir ju asnice. Det sitter jättebra. Mm. Bra, då kör vi nästa. Ja. Vad är det jag skådar? Ja. Är det Bulls? Ja, är det något märke? Jag har älskat dem sen jag var jätteliten. Ja, det är, jag tyckte att jag kände igen det, att du har haft något sånt innan. Ja. Visst? Ja, för att nu, de här köper man då separat, så det är inget set. Men det är, tröjan ser ut så här, och det är Chicago Bulls. Så, skitsnygg, jättecool. Visst? Wow. Mm. Och sen är det då ett par matchande mjukisbyxor. Också med såna här Bulls där, och så står det även Chicago Bulls där nere. Och så har de så här knappar och sånt där, så man kan väl knäppa upp lite om man vill det. Ja, ascoola. Fan vad gött. Oh my god. Alltså det känns som att jag lever min, när jag var 15 års dröm. Oj. Med Chicago Bulls. Och de hade, jag känner verkligen igen det. Jag tänkte det. Att jag alltid tyckte det så jävla coolt. Ja, wow, sjukt snyggt. Tröjan är lite sliten. Mm. Alltså det här var så fint. Ja. Oh. Och de var inte för långa. Är de inte? Nej. Typ inte man vill ha. Ja, precis. Okej, okay, nice. Alltså jag är så nöjd. Det ska det vara. Vad fick du välja det här? Jag tänkte väl att du kanske skulle gilla det. Alltså jag älskar det här. Ja, men gud, det är kul. Det är bra matchning. Jag tänkte att du skulle tycka först att det skärde sig mot ditt hår eller något sånt. Men så tänkte jag att du brukar väl ändå ha så här röda tryck. Jag har ibland lite svårt för rött. Med mitt hår. Mm, men jag tycker och så länge jag har en helt röd tröja på mig så är det så här. Ja, jag gillar rött. Ja, men eller hur? Jag har också tänkt att du gör det. Så att, 5 av 5. Ja, men gud vad kul. Ingen tvekan. Nej. Okej, vi har nästa outfit. Då har vi den här toppen som ser ut så här. Wow. Mm-hmm. Älskar sån här. Mm. Och bak till har den någon sån liten snörning. Så den har även dragkedja som man kan använda när man tar på den. Det är sjukt bra. Ja, så här. Jag tycker den var cool. Mm. Tycker jag med, faktiskt. Mm. Och sen har vi byxorna. De här är ascoola. De här kommer du älska, tror jag. Oh my god! Ja, så att det är ett par, alltså ganska så här vida med massa så här fickor och grejer. Cargo jeans. Och så, det är det enda jag använder. Ja, ja. Har du sett mig det? Det känns bra. Ja, det känns som att du alltid har det på dig. Typ. Så att, ja, och så har den någon sån här hänggrej som jag också tyckte var väldigt cool. Så. Nice. Så att, ja, men det här blir nog snyggt, tror jag. Jävligt nice, så du kan sätta på den igen. Tack så mycket. Oh my god, så snyggt. Jag dör med de här byxorna. Först tröjan, sån här spännen. Alltså, har du sett mig ha sån här? Den här micken ingår inte i outfit. Jag har sett det också, faktiskt. Visst. Och gud vad du passade bra. De där satt jättebra på dig, de byxorna. De var ju typ som gjorda för dig. Shit, alltså, vad duktig jag är. Ja, faktiskt. De sitter perfekt. Ja. 5 av 5. Mm. Inget mer att säga, båda får 5 av 5. Gud vad kul. Mm. Är du redo på nästa? Ja. Vi har så här nu att du kan behålla byxorna på. Ja, det gör jag. Och så gärna. Har vi den här toppen. Mm-hmm. Nice. Så här tror jag också att du har någon liknande för Fashion Nova sidan tidigare. Men du har inte exakt den, va? Jag har inget linne. Nej. Just det, men då så. Nice. Perfect. Nu kommer hon. Wow. Tada! Ja, sjukt snygg. Visst. Mhm. Jävligt ball. Mhm. 5 av 5. Alltså förlåt, är jag tråkig? Mm. Nej, det är väl skitbra. Alltså, jag kan inte ens urskilja så här. Bara, nej, men den var lite bättre än den var lite bättre. Utan nej, alla får 5 av 5. Gud, vad kul. Vad glad jag är väldigt stolt över dig. Ja, tack så mycket. Ja, du passar sjukt bra i allting också. Tack. Mm. Snällt. Ja, men då så. Jag tänker att du ska få en till topp och ha till samma byxor. Mm. Då har vi den här t-shirten. Och den här vill jag typ ha själv. Alltså, ser ni? Den har så här bling där som ett savé. Och sen... är det en örn på och lite text och sånt. Ja. Wow. Mm. Så den kan du sätta på dig. Alltså t-shirtar kan ju aldrig gå fel. Nej.
Wow. Den var så fin. Gud, älskar det här. Hur ska man typ ha den som fest då? Inte för att jag fest. Går på fest. Ja, precis. Den här kan du ha när du går på fest. Då är det min stil för lite fest. Ja, eller hur? Jag har inte ens en klänningstid. Nej, precis. Det är du verkligen inte. Nej, har du någonsin sett mig i klänning? En gång när du lånade en klänning. När vi skulle gå ut, kommer du ihåg? Då hade du redan fått låna en klänning. Ja, fem av fem. Ja, men perfect. Mm. Då går vi vidare. Mm. Okej, då har vi en outfit här. Och sen är resten bara t-shirts. Så att du kommer få ha de här byxorna till alla t-shirts. Mm. Men vi har då först den här t-shirten. ACDC. Oh, wow. Ja, jag älskar såna här t-shirts. Yeah. Ja, den här är jättesnygg. Jag älskar så här, den grå färgen. Så att den var väl den då. Det är det enda som inte typ är svart. Så att den tror jag nog ändå att du kommer vara väldigt snygg i. Och sen har vi byxorna då till den. Ser ut så här. Alltså de här vill jag typ också ha själv. Alltså de här är så nice. Ja, bara ett par så här slitna, lite så här oversized typ. Eller det, så här. Exakt såna jag typ också tänkte jag behöver. Ja, men perfekt ju. Vad bra. Snyggt, nice. Bedömt det. Alltså hela den här outfiten var typ... Jag kände mig så här... Den var lite mer oversized än vi hade tänkt mig att den var. Men det är alltså, det man vill ha. Okej, okay, ja men då så. Det är exakt det man vill ha. Men du ska inte testa att vika upp den lite innanför jeansen? Eller du gillar att ha det så kanske? Men jag brukar alltid ha så här. Ja. Men okay. Till de här jeansen gillar jag fan ha så här. Det var faktiskt väldigt snyggt. Visst. Mm. Boom, boom. Ja, men jag tror typ nästan aldrig att jag sett dig i en sån färg. Nej, det har jag nog inte jag heller. Nej, men vad får det då? 5 av 5. Du får 5 av 5? Ja. Snyggt! Jeansen, asnice. Och sen har jag alltid ett skärp och då brukar jag ha tröjan så här. Ah, nice! Asnice. Det är exakt såna här jeans jag liksom... Allting har fått 5 av 5, precis. Ja. Wow, alltså nej, men hörni, hur bra inte jag? Hur bra känner inte jag henne? Ja. Skitbra. Det wow. Wow. Nice! Applåder till mig. Ja. Nästa! Ja! Jag älskar ju t-shirtar. Mhm, och nu kommer en massa coola t-shirtar. Vi har den här. Och den är med blått. Jag tror faktiskt inte jag har sett det, men någon som är blå. Nej, förut. Faktiskt inte. Visst? Nej. Eller? Typ inte? Nej. Så den där kan du sätta på dig. Nu har jag inte kollat. Oh la la. Nu vet jag inte hur det ser ut. Gud. Ja, men cool. Åh, så nice. Mm. Blått är någonting jag kan ha som mitt hår. Ja. Eller rött kan jag också ha. Så. Ja, men... Mm. Men det där var ju sjukt snyggt. Åh, så nice. Alltså, det är ju det enda jag lever i såna här t-shirtar. Nice. Fan, nice. 5 av 5. 5 av 5. Ja, men gud, fantastiskt. Mm. Fabulous. Okej, okay, är du redo för nästa t-shirt? Yes. Då har vi nästa t-shirt här. Ta-da! Lila. Wow. Jag har ingenting med lila, tror jag. Nej, då är varsågod. Men jag har mina mjukisbyxor, de är lila. Har du det? Är det typ den färgen? Ja, eller så här tryck på som är... Okej, okay. Nice. Bra, det kanske matchar. Gud, den här var snygg. Den var ju lite mindre oversized. Det här gillar jag mer. Nej, det är mindre oversized. Alltså jag älskar allt. Fast jag gillar typ, jag kan ha det som nästan klänning till typ kanske träningsshorts eller någonting tycker jag. Det brukar jag ha. Stor. Den här var också, den här är också. Ja, ganska lång ändå. Men ja, nice. Jag har fortfarande sett min spegel nu. Men jag får kolla här. Men 5 av 5. Mm, gud vad kul. Utan tvekan. Fan vad bra. Okej, då tar vi sista. Sista? Är du redo? Ja. Mm-hmm. Den har vi här och den här är jätte oversized. Men hallå, den matchar ju mitt hår. Ja, jag vet. Jag gjorde det med flit. Oh my god. Mm-hmm. Wow. Yeah. Oh, fuck you. Stod det där? Ja, han gör ju fuck you. Jaha. Oj, ja. Det visste jag ju. Oj. Hej bror. Ja, det där var perfekt för ditt hår ju. Visst. Ja, den här tröjan var typ som gjord för dig. 5 av 5. Mm. Vad ska man mer säga? Ja, men jag har för mig att jag tog den i någon storlek större än de andra för att men man vill ju var ha slut. Det. För jag ville väldigt gärna ha den där tröjan till dig. Så det fick bli lite större. Men det var ju, du gillade det. Jag älskar den. Men gud vad kul. Wow! Mm-hmm. 5 av 5. Gud vad roligt att du är så nöjd med kläderna. Men gud, jag gick 5 av 5 på allt. Ja, det här var ju lyckat då. Ja, det tycker jag. Så ska vi göra om detta? Ja! Mm. Snälla! Ja, vi gör det. Om ni vill gilla den här videon ifall ni vill att vi gör en till gilla. Video. Gilla. Mm. Ja, och prenumerera, glömt det också. Men så att ni inte missar när det kommer en ny sån här video. Det är exakt men min hårfärg. Sen ska vi göra en video också där du köper kläder med. Ja, det fast det är svårare till dig. För du kan ha en sån klänning, sen har du något sånt på dig. Sen har du så, hur fan ska man veta? Det är det inte det själv? Ja, jag vet det. Okej, det är svårt. Ja, men just. Vi kan göra ett försök. Ja, kanske. 100%. Men tack så jättemycket för att du ville delta i den här videon. Ja, jättegärna. Jag får behålla de här kläderna. Ja, självklart. De kommer ju nog till mer användning av dig än för mig. Då så. Tack så jättemycket för att ni kollade på videon. Hoppas att ni tyckte om den. Så glöm inte då att också prenumerera på hennes kanal. Länk i beskrivningen. Yes. Annars då glöm inte gilla och kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå! Hejdå!